P9, det är namnet på Huaweis senaste flaggskeppstelefon, och den här gången vill man tackla konkurrenterna med dubbla kamerasensorer och ett samarbete med tyska Leica. Vi är på plats hos Huawei i London där man har lanserat en ny serie mobila flaggskepp. I min hand har jag Huawei P9 Plus som är toppmodellen i den nya P9-serien, som alltså är Huaweis nya premiumserie som ska tackla flaggskepp från Samsung och LG och Apple och hela den lite mer etablerade mobilligan i premiumsegmentet. Ser vi internt så har man lanserat en ny processor, en egen tillverkad HiSilicon Kirin 955. Men det är inte den som är den stora nyheten. Den är i princip identisk med processorn som satt i Mate 8 som lanserades i januari. Den stora nyheten sitter istället på baksidan. Både P9 och P9 Plus har nämligen dubbla kameralinser och även dubbla kamerasensorer. Det här har man tagit fram i samarbete med tyska Leica, en välkänd och välrenommerad kameratillverkare från Tyskland. Och då, man har spikat in två sensorer, en primärsensor på 12 megapixlar som tar färgbilder. Den andra tar är till för monokroma bilder, som då ska vara bättre på att få in ett högre ljusintag och högre kontrast i bilderna, så att man liksom kan ta bättre bilder i lågt upplösta miljöer. Man kan även, båda de här sensorerna kan även arbeta samtidigt för att assistera autofokusen, så att kamerorna ger en slags stereoskopisk bild för att mäta djupet till olika delar av bilden och på så sätt assistera autofokusen. Man kan även ändra i efterhand vad man vill ha fokusen i sin bild. Det här är som sagt den större modellen av de två. P9 Plus, den är på 5,5 tum. Vanliga P9 ligger på 5,2 tum. Internt är de nästan, men inte helt identiska. Båda har samma processor, men den här lite större modellen har 1 GB mer RAM, totalt 4 GB, och då 64 GB lagring. Den har även, det är även en av våra första telefoner med en tryckkänslig pekskärm. Press Touch kallar Huawei det här. Det motsvarar funktionen som Apple har i sin iPhone 6S-serie. Så skärmen känner av hur hårt man trycker på ikoner. Ni kan se, nu råkar jag aktivera att flytta ikonen här. Men där, om jag trycker extra hårt på den här knappen så dyker upp en egen meny här för inställningarna. Så kan jag välja att till exempel snabbt gå in på skärminställningarna. Eller så kan jag trycka och sen trycka ytterligare lite hårdare så går den direkt till inställningsappen. Och det finns då för diverse appar här på hemskärmen. Så det finns kameran om man vill gå direkt in i den. Eller om man vill välja att ta monokroma bilder, video eller en selfie. Det här var som sagt den lite större modellen på 5,5 tum. Båda har 1080p-upplösning. Den här större modellen kommer lanseras i juni i Sverige och kosta cirka 6990 kronor. Den vanliga ordinarie P9 på 5,2 tum lanseras i början av maj, ungefär den 6 maj, då till pris på cirka 5500 kronor. Jag kommer fortfarande ihåg när vi var helt uppspelta över 100 megabit över 4G. Vi står här nu inne hos Qualcomm och tittar på vad som i år kommer att bli det första modemet som stödjer gigabit-hastigheter.